Välkomsttext, kontakter, planering och tidslinje. När du klickat på ett namn öppnas den här detaljerade vyn över patientens Min vårdplan. I början av varje Min vårdplan finns rubriken Information om momentet, där du kan läsa om olika inställningar och byta behandlare. Därefter ligger rubriken Välkomsttext till invånaren. Tryck på plusset eller texten för att se vad det står. När Min vårdplan startas finns en förifylld text som bör redigeras med information om er verksamhet. För patienten heter rubriken Välkomsttext och ligger synlig överst i patientens vy. Så här gör du för att redigera välkomsttext till invånaren. Klicka på pennan. Nu kan du redigera texten eller klippa in den i en mall med text eller länkar som ni bestämt att använda i verksamheten. Lägg in en länk till verksamhetens kontaktsida på 1177 eller till en annan webbsida med verksamhetens kontaktuppgifter. Gör så här för att skapa en länk. Markera texten som du vill ska bli till en länk och klicka på symbolen för länk. Klistra in webbadressen i fältet URL och klicka på grön bock Spara. När du är klar klickar du på Publicera. De här anpassningarna sker endast i den aktuella Min vårdplan och påverkar inte andra Min vårdplan. När Min vårdplan lämnas över till en annan verksamhet behöver mottagande behandlare också anpassa välkomsttexten så inte felaktiga uppgifter ligger kvar. Under rubriken Kontakter kan patienten eller behandlaren fylla i kontaktuppgifter till personer i vården. När en ansvarig behandlare utses skapas automatiskt en kontaktuppgift med den personens namn. Här behöver du komplettera med kontaktuppgifter. Klicka på plusset. Klicka på Ändra. Fyll i de uppgifter som du vill dela. Klicka på Spara. Om ansvarig behandlare ändras, till exempel när Min vårdplan lämnas över till en annan verksamhet, så ändras namnet och angivna uppgifter försvinner under ansvarig behandlare. Mottagande behandlare behöver komplettera med sina uppgifter. För att lägga till fler kontakter, klicka på Lägg till kontakt. Fyll i kontaktuppgifterna och klicka på Spara. Under rubriken Planering kan både behandlaren och patienten lägga in tidpunkter för olika händelser. Till exempel provtagning, undersökningar, läkarbesök och behandlingsstarter. Det går även att ange början, mitten eller slutet av månaden för de händelser som läggs in. Planering hjälper patienten att få en överblick över sitt vårdförlopp. Patienten ser sina bokade tider på 1177. Där de hämtas automatiskt från patientjournalen. Här finns också en förklarande text om hur planering används. Så här lägger du till händelser i planering. Klicka på Lägg till händelse. Fyll i namn på händelsen. Och exakt eller ungefärlig tid för händelsen. Klicka på Spara. Under fliken Tidslinje kan du se vad som hänt i Min vårdplan i kronologisk ordning. Till exempel vilken enhet som startat vårdplanen och av vilken behandlare. Vilka moduler som startats och meddelanden som har skickats och av vem. Börja med att ange vilket tidsintervall som du vill se. Du kan även filtrera fram flaggor och moduler. Du kan välja att se tidslinjen veckovis eller för hela den valda perioden. Tidslinjen är endast synlig för behandlaren,